Nu ska vi titta på 11,26. Vi ser här, hur förändras värdet på bråket 4 femtedelar om du multiplicerar täljaren med 2 och multiplicerar nämnaren med 2? Ska vi titta. Om vi i anno då, vi har 4 femtedelar och multiplicerar täljaren med 2, så ser vi att det har 8 femtedelar. Så ser ni att det har blivit dubbelt så stort. Dubbelt då. Jag skriver bara dubbelt. I bredare mått, 4 femtedelar fortfarande. Sen vi skulle multiplicera nämnaren med 2, så har vi 4 tiondelar. Och det blev, ser du, att 2 femtedelar istället. Och då ser man att det har blivit hälften så stor. Så jag säger hälften. Det här halverats, värdet har halverats.